Glimt Sports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Voxnäs. ICA Supermarket Skåre, BBM, Elon Rickardsons och Liverpool Travel. Välkomna till den första delen i Glimt Sports fotbollsmagasin. Det kommer förstås att handla om värmländsk fotboll i programmet. Och i det första programmet så har vi besökt Hertsöga bollklubb som grundades 1962. Hemmaplanen heter Ilanda IP och herrarnas A-lag spelar i division 4. Största meriten för klubben var när man slog Hammarby IF med 4-0 på Söderstadion 1992. Då spelade Hertsöga i division 1, vilket då var Sveriges näst högsta serie. Och med i laget då var en viss Per-Erik Jonsson. Vi kallades för Bondjävle först. Och skrattade åt oss, vi gjorde 1-0 och det var ju lugnt. Det var också lite skratt på läktaren och tyckte det var roligt för oss att ta ledningen med 1-0 och 2-0 och var det väl lite... Ja, då började på lite grann och 3-0. Då var det en visselkonsert utan dess like och 4-0, då klappar i händerna. Hertsöga. Och det, ja, det... Jag tror inte det är många som har varit med och vänt publiken så som vi gjorde där. Och din, det är många som inte vet heller det att du var kanske den bästa strikern runt här runt Karlstad med omnejd i många år här. Du kommer från Nyhetshov, Volkholm, men sen var du Norrstrand, du var striker i KBK och du var med i Hertsöga då. Ja, det var väl inte så många tränare som ville ha mig nere för mittlinjen egentligen, utan så jag fick väl sköta andra planarva och ja, det var roligt. Tung center. Mycket tung. En del sa jag hade höga armbågar, men det tror jag ingen på. Ja, Mattias Jonsson, kanslichef, Hertsöga. Lite snö på planen, men fina anläggningar. Absolut. Vi har ju fått en konstgräsplan här för ett par 5-6 år sedan. Och den ska väl, är väl på väg att bytas på nu då, kommande år i alla fall. Och sen har vi gräsplaner, och så vi har en fin anläggning. Det stämmer. Hur många lag håller ni igång? Ja, 2016 hade vi 36 lag fördelat på 4 seniorlag och 32 ungdomslag. Och vi kommer att växa till 2017 års säsong. Vi blir nog närmare 40 lag i år. Hur växer ni då? Hur kommer det att ni gör det? Ja, men vi har ju ett bostadsområde, Skåre Stodne, som är mycket villor och med barntätt. Så det är väl så vi växer. Så har vi en bra produkt som vi erbjuder. Det har varit en lång historia. Ni fyllde 50 år om året och Hertsöga har ju alltid varit med på olika högt och lågt i seriesystemet. Ja, vi har gjort resan upp till elitfotbollen på 90-talet och det kostade en hel del. Framförallt pengar, men även en del människor som slet ut sig. Och nu är vi en bred klubb här i Karlstad och tar den rollen på fullast allvar. Och hur ser du på Karlstadfotbollen utifrån Skåre? Vi har ju alltid varit en av de som har stöttat Karlstad United och gör så fortsatt på seniornivå. Vi tror på den idén att seniorlagen måste samarbeta med ett lag för att vi ska få fram ett superettalag till att börja med i alla fall. Så vi hoppas på United. Men KBK gör ju en härlig satsning, så det ska bli kul att följa dem också under året. Ni har ju mycket, ni har ju event under sommaren, 10-åringars cup bland annat. Du kan väl berätta lite hur det ser ut inför året? Ja, det rullar ju på varje år. Vi har Mästarkuppen, inofficiellt SM för 14-åriga tjejer, som är i juni. Sen har vi vår Hertsöga dag på nationaldagen, då vi då spelar ett 20-tal ungdomsmatcher och har en fantastiskt trevlig dag här på Ilana. Alltid bra väder på nationaldagen. Sen i år har vi också inlett ett samarbete med Kongsvinger, så vi kommer att utbyta på ungdomssidan. Och det kommer vi ha 1 maj i år. Så har vi 10-åringarnas cup i augusti och så har vi en cup som heter Genrepet i september för 9-åringar.
Du är kanslichef, men det är mycket folk som rör sig. Jag var inne på kansliet nu. Det är veterangäng med mera. Berätta, har ni bra stöd? Ja, det har vi. Det kan alltid bli bättre. Men vi har ju en fantastisk veterangrupp med ett gäng pensionärer som kommer hit varje måndag. Hjälper föreningen med olika byggen. Bygger avbytarbås, de bygger kiosker, altaner, lagar grejer, bygger läktare. De är fantastiska. De är många föreningar som är grymt avundsjuka på den gruppen. Till och med en gamla ordförande som var med under storhetstiden när ni var på i Superettan där som var med. Ja, Peter Borg, men vi har också vår första ordförande, Jan-Olle Vidén, som var med och grundade klubben 1962. Han är också med i den gruppen. Breddklubb, säger du, vad har du för förväntningar nu inför sommaren här 2017? Det ser oförsatt bra ut, både på herr- och damsidan. Deimos som blir kvar gör sitt fjärde år. Vi har fått in lite tunga nyförvärv. Är de med när serien drar igång i april, så då tror jag tror att vi kan bli ett topplag i år. Damsidan har vi två nya killar, Hampus och Pedram, som kommer från FBK och Karlstads juniorfotboll. Ser också bra ut på damsidan, så vi hoppas på ett topplag även i damtrean. Förhoppningar då på verksamheten då, under året? Ja, vi jobbar ju för att vi ska bli en ännu bättre ungdomsplantskola. Och där har vi två killar som jobbar stenhårt, Håkan Värme och Jonas Pettersson, så det ser bra ut. Mosson, vi står här i domen här i Karlstad på en torsdagkväll. Vad känner du med träningsmöjligheter och så? Ja, just att vara i domen är ju fantastiskt. Det är man har varit i den andra Vaxnäshallen i många år. Är fortfarande där på onsdagar. Men just att få en sån här stor, fin hall. Även om vi delar med damerna här, för att vi sköter mycket av träningen på en plan här. Så är det fantastiskt. En fantastisk initiativet av Karlstad BK, och de kommer att ha stor glädje utav det. Du var ju med redan på ballongtältet en gång i tiden. Så var det. Jag kom till och med den dagen den blåste ner och skulle träna, och då var han borta. Då låg han någonstans på andra sidan utav Karlstad. Men allting har sin utveckling. Jag menar, vi har ju spelare här på plan som aldrig har tränat på en grusplan. Och det är ju så det ska vara. Ska vi träna fotboll och hävda fotboll som världens största sport, då ska vi ha bra träningsförutsättningar. Vad säger du annars om Värmlands fotboll som du ser på? Ja, men Värmlands fotboll, det var egentligen på damsidan. Det var en liten besvikelse, om jag får yttra mig där. För att jag tycker det är kul att Malbacken spelar svensk fotboll och Kubik spelar i näst högsta serien. Men nu blev det en liten förändring. Men båda två har ambitioner att spela ett serie högre. Och det tror jag den utsikten är klart inom rimliga gränser. På här sidan så har vi Degerfors som har hängt med och gör det bra i Superettan. Det är tufft i dagens fotboll vad gäller ekonomi och resurser, men de har gjort det otroligt bra. Och det är jag jätteglad för, eftersom jag har lite förflutet just på den delen av Värmland. Här i Karlstad så har vi också rätt så spännande med två framåtföreningar som jag har haft glädjen själv att få var tränare för, både Karlstad United och Karlstad BK. Båda två satsar på att etablera sig ännu högre, och det känns stimulerande. Du har ju varit i Degerfors i många år, och du vet ju att det är tufft med resurser och så. Och, vad är det för någon skillnad då att träna ett Karlstad-lag och träna Degerfors, även om serietillhörigheten är högre på Degerfors? Ja. Skillnaden är att Degerfors är bättre. Så enkelt är det. De har ju bättre spelare. Ja, men mentaliteten tänker jag på. Ja, mentaliteten är den att de har ju inget annat som lockar. Det är ju lite innebandy, men de har ju inget annat. Utan de lever med föräldrar och släktingar som älskar Degerfors IF. Vilket jag också gör själv. Och tycker att det är spännande att en liten ort. Så det är inte bara Åtvidaberg eller Mjällby som det har varit. Utan Degerfors kan fortfarande hävda sig i den näst högsta serien i Sverige. Och jag är jätteglad för det. Fotbollen är nummer 1, 2, 3, 4 och kanske 5, 6 också i Degerfors. Ja, ungefär så är det. Så är det. Och det gäller för dem att vara så pass ödmjuka så de förstår den vikten de har. Och även med tanke på resursproblem att kunna producera egna talanger. Och det har de ett välfunderande elitgymnasium
Det är Tobias Solberg, min gamla assisterande kollega på gymnasiet där, gör ett jättebra jobb nu. Och det blir också en viktig del för framtiden att Degerfors fortsätter att producera egna talanger. Det är viktigt. Och att nu då med hjälp av domen här så kanske Karlstad kan producera lite fler spelare också. Ja, de har ett elitgymnasium här också. Det är också, jag var med och startade det för många år sedan. Men jag tycker att det här är så spännande att man måste verkligen ta vara på möjligheten att utnyttja det. Och om inte det här producerar och blir en sporre både för tränare och för unga spelare, så vet jag inte vad. Hertsöga tränar du nu och det har du gjort förut också. Vad har du för några tankar inför den här säsongen? Ja, för mig är det nära att träna Hertsöga bollklubb. Jag har haft en fantastisk femårsperiod under 90-talet. Jag har jätterespekt för många av de herrarna som var kring mig då i ledarpositioner. Fortfarande med i klubben. De har en fantastisk ungdomsverksamhet. Har röstats fram som Värmlands fotbolls klubb nummer ett vad gäller ungdomssidan, två år i rad, och vi accepterar att vi är ett division 4 gäng för att vi producerar talanger. De går ofta vidare till andra klubbar lokalt, men vi har varit på ganska hyggliga placeringar nu ett par år nu, så att det är möjligt att vi kan vara beredda att utmana lite grann. Sen får vi se vad långt det räcker. Ja, det är en bra höstsäsong här. Vad tar du med dig där? Ja, vi tar med de resultaten, för vi gjorde jättebra avslutning. Vi vann ju de 7 sista matcherna. Och just i skrivande stund så vet inte jag så mycket om de andra lagen. Man vet inte vad som händer. En del värvar sent och plockar in lite folk från utlandet som ger dem en helt annan nivå än vad de kanske har utan dem. Men jag tror att det blir många jämna och spännande matcher, och vi ska vara med lite grann. Mm, du har ju fått behålla spelare i truppen också, en skyttekung bland annat. Ja, vi hade ju en kille som gjorde 24 mål, fast han la lite straffar också. Men det är bra att han är kvar. Och större delen av spelarna i den truppen är kvar. Och så har det kommit till 2, 3, 4 killar som vi tror kan öka dels konkurrensen och ge oss lite mer styrka. Och ge oss inte minst lite rutin på ett par platser. Så att jag är inte alls pessimistisk, men jag vet vad fotbollen kan vara. Det är bara att titta på högre nivån, det här att man köper in klassspelare och resultaten blir ju inte alltid därefter, utan det gäller för oss att jobba minst lika hårt och spela den fotboll som vi ska spela. Mm. Fått in Tom Larsson då från Karlstad United, Tobias Johansson, sportchef i United här. Kul att ni samarbetar då. Ja, men det är ju både Tom Larsson är ju en tidigare Hertsöga-produkt. Ville Larsson, som jag också haft i Karlstad United, är också en Hertsöga kille. Deras pappa Thomas var med i laget som spelar högt upp i Hertsöga. En mycket, mycket viktig kille för dem och för oss med. Men Tobbe har rutin och tycker det här är roligt att vara med och hjälpa oss att leda på plan. Vilket vi inte har haft så mycket utav. Och han kommer att bli nyttig för oss. Så att ja, vi får se. Det garanterar ingenting, men det ger oss lite framåt anda. Ja, Tobias Johansson tillbaka på fotbollsplanen igen. Skönt. Fått lite löpning här idag också med dig. Det passar bra. Det känns bra, som att man behöver det. Ja, sportchef i United också då. Och, hur delar du tiden? Ja, sportchef. Jag är med i sportgruppen där och jobbar. Och då är det klart, det går att lägga upp det lite bättre. Det är inte så mycket tid att passa. Så det är väl det som gör det skönt. Sen är det kul att inte släppa fotbollen. United brinner jag ju för väldigt mycket. Och kunna vara med och bidra på något sätt, det är alltid roligt. Och Hertsöga, jag vill ju fortfarande spela. Och Hertsöga har något spännande på gång. En otroligt bra och välskött klubb. Så det känns kul att vara här. Du har ju toppat med att spela Oddevold. Och då spelade du väldigt högt upp. Ja, jag spelade väl i Superettan med Brage några år där. Och så svart var edition 1 i många nivåer. Så det är många år, så att det är kul. Man kanske kan bidra med lite rutin och så här i alla fall. Det är många unga, pigga, kvicka spelare. Vi har nog pratat med David Ekelund, som var en historia här i Hertsöga. Vi pratar United med han. Och vad säger du om er målsättningen för sommaren här då? Med Karlstad eller med United? Med United, ja, men det är klart att vi vill vara högre upp än vad vi har varit för tidigare år. Och vi har ju satsat och laddat på med lite nyförvärv. Så det är klart att vi vill vara med och fightas för de högre platserna. Så det kan bära långt, men vi ska mycket flyt och stolp in och sånt där, vet du. Hertsöga då? Hertsöga vet jag inte om jag satt en målsätt, men jag är här för att vinna serien i alla fall, så det hoppas jag att folk är med på. Ja, Ville Larsson tillbaka i Hertsöga. Ja, det känns riktigt skönt att vara hemma. Så.
Ja, en riktig fotbollsfamilj med du och brorsan och farsan, och det har varit mycket, mycket här, tror jag. Ja, men så är det ju. Det är kul att brorsan följer med också. Så det är riktigt roligt. Det kommer bli ett roligt år det här. När började du att spela här, tror jag? Ja, vad kan jag ha varit? 5-4. Sen har jag varit med pappa och kollat sen nere. Det var ännu mindre, så det har varit hela livet i stort sett. När du tog ett beslut sen att flytta vidare också? Ja, när jag var 15 eller 16 ungefär så gick jag till United. Jag kände att det var då det var dags att se och satsa på fotboll. Och sen så var jag i FBK förra året. Jag blev skadad hela förra året, så då gick jag tillbaka här, tror jag. Nu var jag frisk. Så det är gött. Du har varit ute och vädrat på sig lite grann och sett lite annat också? Ja, jo, men det är såklart. Men borta bra med hemma bäst, det kan jag säga. Vad har du för några tankar då inför Division 4 och den här säsongen? Nej, men det är ju roliga lag i Värmland liksom, alltså lokalt, och det blir bra fart på alla matcher i stort sett. Det blir nästan som derby hela tiden. Och sen har vi otroligt bra lag också, tycker jag. Och Dave som bra tränare, så det är fart på träningar. Och, ja, men det är kul. Det ska jag ju. Ja, det ska jag ju. Vi pratade med Perra Jonsson, då har vi inte pratat hockey bara, utan vi har pratat fotboll, och han sa att ni har en del kul minnen i lag. Vi har många fina minnen, och jag hoppas att vi har fler minnen att hämta. Jag har jätterespekt för Per Erik som jag hade som fotbollsspelare. En gång i tiden, han var en väldigt duktig fotbollsspelare, tuff och stark, snabb, svårfångad och gjorde mål. Jag vet att han har stora tjänster för fotbollen, och jag tycker det är fantastiskt roligt att en sån kille kan fortsätta nå framgångar med sitt hockeyledarskap. Han har ett ledarskap som är precis som den är. Han är som han är, och det tycker jag är värdefullt. Han låtsas inte vara något annat. Han är Perra. Nej, men han var lite rolig då. Vi hade Nynars strand. Han sa, raka knäna, sa han. Nej, sa vi. Jo, raka knäna. Och så utvecklade vi det då. Men, vi skulle ju stå med raka knäna när vi böjde oss framåt. Men vi tog det på ett lite annorlunda sätt. Vi ville inte raka knä. David Ökelund, vi betöker Hertsöjas träning här, och det är ju dina rötter. Ja, verkligen, moderklubben. Hängde väl där egentligen från 6 år gammal till 30 lite drygt, med något år borta därifrån, men absolut. Klubben har betytt mycket för dig då? Ja, jättemycket, jättemycket. Vi har fått både fotbollsfostran där och intresset för fotbollen. Och det är ju en familj där ute, så att, mycket. Nu tränar du laget som ligger högst här i seriesystemet, ja. Utav Karlstad-lagen och Karlstad United. Hur ser det ut? Ja, men det ser ganska bra ut, tycker jag. Vi har fått behålla 16 av 18 spelare vi ville behålla. Vi har nu lyft in 3 stycken riktigt, riktigt bra nyförvärv utifrån. Från, som är etablerade i vår serie sedan tidigare, som kommer in och gör skillnad. Både i gruppen och på plan. Så att, ja, men det är spännande. Vi har en liten bit kvar, men vi är på väg. Klarar du kontraktet? Det var ju några veckor kvar där innan ni klarat av, men... Vad tar du med dig därifrån? Ja, vi gjorde en jäkla resa förra året. Vi la ju om spelsättet och mycket tankar i fotbollen som många spelarna inte var vana vid. Och det tog lite tid när det satte sig, men det gjorde det under hösten. Och vi gjorde ju de 8 sista matcherna där, tror jag det var, när vi också bytte spelsystem och hittade lite mer rätt i positionerna. Så gjorde vi spelmässigt en fantastisk höst. Och vi tog väl poäng i 6 av 8 matcher, tror jag. Och det tar vi givetvis med oss in nu i vintern och jobbar vidare med. Så det är bra känsla. Du har ju Tobias Johansson här ute med också Hertsöga mittback, misstänker jag. Det är när ni satt er och tittade, vad behöver vi för att spela, hur tänkte ni? Menar du med att släppa iväg Tobias eller? Ja, det är inte riktigt aktuellt, men... Nej, men jag tänker på vilka United behöver. Ja, okej. Ja, nej, men så är det ju. Vi satt ju och diskuterade, de här spelarna vill vi ha kvar, och sen så utifrån det sättet vi vill spela fotboll på och vilka karaktärer vi vill ha för att också höja gruppen, som sagt. Så identifierar vi några stycken, och 3 av dem har vi fått hit, vilket är jätteroligt. Vi var ju inte ensamma på dem heller, och våran ekonomi är ju inte som våra konkurrenter, så att de ändå valt att komma till oss för att de gillar den fotbollen vi står för och vad vi vill göra. Så att det är jätteroligt. Kan jag berätta vilka positioner och så? Ja, vi har ju tagit
tagit hit en innermittfältare, en av seriens absolut bästa innermittfältare från Piteå där. Kristoffer Tidell har ju spelat i Halmstad i Allsvenskan när han var 17 tror jag, och så där, och lite superettan. En väldigt passningsskicklig mittfältare. Sen har vi tagit hit Utjena Ike som gjorde 9-10 mål i Vasalund som blev tvåa i serien förra året. En otroligt hårt jobbande forward med bra tillslag och jobbar både hårt offensivt och defensivt. Och nu i dagarna här gjorde vi klart med Joel Rajalax som kommer från IFK Luleå senast. Också spelat i Allsvenskan som yngre och superettan, också forward. Gjorde också 9-10 mål förra året och en del assist i Luleå då, som kom sig kvar på kval. Så att, men det är spännande spelare. Nu har vintern sett ut när det träning då? Ja, men det har gått ganska bra. Vi drog igång här. Vi tränade rätt bra i december. Gav dem julledigt där i några veckor och sen körde vi igång igen i början på januari. Och rullade på här med en 5 kollektiva pass per vecka och så lite egen träning på det. Så att det är full fart. Hampus Ulsö för Hertsöga damer, spelar i division 3, vad säger du? Vad tror du för säsongen? Jag tycker det ser bra ut. Vi har fått en hel del nyförvärv och många spelare som har gjort klart att de ska spela i år igen. Vi har hunnit fått koll på laget också, jag och Pedran som ska ha dem i år, och det här känns jättebra. Vi siktar på att vara topplag. Hur många damer har ni igång i träning? Vi har 22 stycken som tillhör A-truppen och sen har vi en U-trupp som är med och tränar samtidigt här, och runt 40-50 spelare totalt. Så att det är en bra bredd och vi har bra spets också. Hur har vintern sett ut då? När drog ni igång på allvar? Och... Vi körde igång 1 oktober drog vi igång faktiskt. Vi har inte haft något jätteuppehåll så. Det var för att vi var nya så vi ville komma igång och få se alla. Så att vi har kört sedan i oktober. 2-3 pass i veckan ungefär. Sen hade vi lite juluppehåll som var lite längre där. Annars har vi bränt på. Hur har det känts då? Det känns bra. Vi har varit iväg på lite kupper och vi har varit med på halvvärmländskan. Det har väl gått väldigt bra där. Vi blev bästa division 3-lag i halvvärmländskan. Totalt 3-4 blev vi där och åkte ut i semifinalen mot Säffle i division 2. Så att det känns bra. Riktigt bra faktiskt, måste jag vara ärlig. Vad har ni för mål inför säsongen då? Nej, men vi har väl sagt att vi vill inte gå ut och säga att vi ska vinna serien så på liksom, så att vi sätter press på oss själv. Utan ett topplag ska vi vara. Sen har vi alla möjligheter att vara högst upp och det är klart att vi vill vara det. I varje program så kommer vår fotbollsexpert Andreas Martini att ge oss sin syn på fotbollen i Värmland just nu. Om vi tittar på Hertsöga här då, vad har du för tankar här då inför deras säsong här då? De avslutade ju den förra starkt. Ja, det gjorde de. De hade en tuff vår men en mycket bättre höst. De har ju fått behålla sin skyttekung här, Davoud, och har dessutom förstärkt ganska bra tycker jag med både Tobias och Tom då, som har erfarenhet av högre spel högre upp i seriesystemet, så att det ser väldigt piktigt ut tycker jag. De får nog ses som en av favoriterna i division 4 i år. Då pratar vi Tobias Johansson och vi pratar Tom Larsson. Ja, stämmer det ja. Från Karlstad United. Ja, och Tobias har väl också varit i både Dalkurd och Brage, så att han har varit med om en del. Division 4 här då, hur ser du på den tabellen eller den serien? Ja, det är som alltid jättesvårt att sia om framtiden, men Hertsöga som vi pratade om precis då, men även Arvika fick in några duktiga importer här förra hösten och gjorde en jättestark höst. Får de bibehålla det så kan det säkert också vara en liten bubblare till att vara med i toppen. Sifälla, ett lag som alltid är där. Har tappat sin skyttekung Johan Lind då, men har några intressanta killar som kommer underifrån, så det ser också ut att vara ett spännande lag nästa år. Där vi fyra, men vi kan väl spinna på lite grann. Vi går uppifrån och ner, vi börjar med Degerfors. Degerfors, ja, de är ju mitt inne i en stor process givetvis där de ska ersätta lite förluster och har en lägre spelarbudget än vad de hade förra året och så vidare. Så de har ett stort jobb framför sig, men en bit på väg. Återigen är det svårt att säga redan nu i februari vart lagen är, men det ser spännande ut. Stefan är en duktig tränare, så att det kan nog bli bra. Jag vet, du har en hel del kontakt med honom och nu när man kanske skär lite grann i truppen, men ändå har som mål att vara kvar då, naturligtvis i Superettan minst. Ja, absolut. Det är ju ett lag som har kultur och har funnits där i många år och vill givetvis vara där. De jobbar hårt för att lösa det är jag helt övertygad om. Karlstad United, division 1. Några spännande nyförvärv som ramlar in här. Definitivt tycker jag höjt ribban, visar att man verkligen vill någonting i år och ser också intressant ut. Karlstad bollklubb, då går vi ner i division.
Ja, det är samma där. Det är ju ett lag som i två års tid nu har satsat på att vinna den här Division 2-serien och fortsätter den satsningen nästan ännu tuffare nu i år då. Så att absolut en av favoriterna till att vinna den serien. Vi har ju FBK där också då, som du tränade, som gick upp här i tvåan också då. De vet du väl mest om kanske? Det är en nykomling. Kan säkert överraska många. Svårt att säga också vart de kommer att landa, men jag tycker att det finns kvalitet till att hålla sig kvar. Kanske jobba sig upp mot mitten någonstans. Mycket hänger ju på att hålla Viktor Olsson frisk, och Erik Wemberg är också nyckelspelare. Så att det är en lång säsong, en längre säsong än vad de är vana vid. De har haft 22 matcher tidigare, 26 matcher nu och så vidare. Så att det finns lite att anpassa sig till. Damsidan? Damsidan är ju också, Malbacken har ju gjort en ny start, precis som Kubik har gjort. Många spelare från regionen, och jag tycker det är helt rätt. Försöka göra den, bygga en stabil grund och bygga vidare på det därifrån. Följer du fotboll eller någonting i Karlstad med omnejd här nu för tiden? Ja, jag ser lite här och där, och mest i tidningar faktiskt. Sista fotbollsmatchen så var väl i fjol sommar, eller då var jag upp till Heden och såg derbyt mellan Nyhetsov, eller Heden och Nyhetsov. Det värmde i hjärtat. Och tunga grejer där uppe. Mycket. Stort tack, Perra. Tack så mycket. Glimt Sports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Voxnäs. ICA Supermarket Skåre, BBM, Elon Rickardssons och Liverpool Travel.